Goddagens, Niklas säger här. Välkomna till ett nytt avsnitt från vår server. Och jag hoppas ni har noterat här från filmen igår att vi nu har en ny IP-adress då. Som är jättesvårt att komma ihåg, så att ni får titta i beskrivningen eller titta informationen på min kanal där för att se vad adressen är för någonting. Det är ett jättekonstigt IP-adress och med ett portnummer då som inte är det vanliga. Och så det är en lång hardang med siffror och ett kolon och punkter helt enkelt. Och det är ju jättetråkigt att det ska vara på det viset naturligtvis. Men alltså, saken är den att då har jag flyttat servern ut till ett sånt här gaminghotell där, va. Och det är det de erbjuder så att säga. Det är en sån här konstig IP-adress där. Skulle kunna kanske göra någonting litet åt dem, men frågan är om det är mödan värt. Nu ska vi se här, jag gör lite sådana här trapdoors, jag ska ha några till tror jag. Det som jag ska göra idag, det är att först och främst så ska jag fixa till en liten ismaskin här nu igen. Så nu är det återigen dags för ismaskin. Så ska jag lite half slabs också. Sådär. Och sådana här, så heter de inte half slabs, så heter de bara någon sten. De här är wood slabs istället. Nu ska vi se, har jag allt med jag behöver nu tror jag. Ja, får vi hoppas. Jaha, så var det natt också. Vi får ta en tur i sängen. Jo, så att den här servern nu som vi kör på då, den står faktiskt i Tyskland då. Det visar sig att de hade ju i Sverige också naturligtvis. Det här företaget som erbjuder det här gaminghotellet. Upps, hej. Välkommen. Saken var den att de hade faktiskt sålt slut på platserna i Sverige, så att jag fick ta Tyskland istället. De hade haft tillströmning där nu under senaste tiden. Jaha, nu hade jag inte några jordblock med mig, för att ta och använda trä här så länge då. Och för mig då som, ja ni såg det här, det laggar lite. Som har haft perfekt förbindelse med servern tidigare då, så tycker jag ju det laggar då lite jämfört med tidigare naturligtvis. Fast jag tror inte det är så farligt, för jag som har spelat på servern tidigare här, så tror jag inte ni kommer att märka någon större skillnad faktiskt. Det är trots allt inte så långt till Tyskland här då. Till Frankfurt tror jag det servern står i. Saken är anledningen till att det var det här företaget här, Fragnet. Då det är helt enkelt att de hade deras lösning var det helt klart det mest prisvärda. Nu ska vi säga, jag fyller igen här nu med vattnet här nu så att. Och det verkar ju konstigt att ta bort vattnet då naturligtvis när vi ska göra en ismaskin. Men saken är den att inte vattnet ska inte vara där initialt, utan den ska vi säga om jag har koll på tomten också. Det var precis på kanten där. Ja. Saken är den att vattnet ska ligga under här. Under dem där ska vattnet vara. Så att nu ska vi gräva ut det faktiskt. Att, det här företaget då, Fragnet, som har jag då anlitat då, och det kostar då 150 kronor i månaden tror jag ungefär. Får man betala för det nöjet, ups, där var det vatten. Och köra sin Minecraft-server där helt enkelt. Men fördelen är då att om jag skulle ha gjort fortsatt att köra alla servrar hemma då, så hade jag ju behövt uppdatera vår internetlina, och det hade kostat mer än 150 kronor mer i månaden då att uppdatera den faktiskt. Då hade jag fått ta en
internetlina som kostar i storleksordningen 1000 kronor per månad. Och i dagsläget så betalar jag inte 850 kronor i månaden då, utan betydligt mindre för min internet. Så att, nej, så det var ett bra alternativ. Dessutom så sparar jag då dessutom in en server hemma som jag inte behöver ha här hemma då, och hålla igång så jag kan spara in en maskin här hemma som jag kan använda till annat. För jag sysslar trots allt ibland med andra saker och spelar Minecraft också. Men framförallt så nu kom jag på att jag gjorde en väldigt dum sak här. Jag glömde stoppa i vattnet. Ja, vi får göra det från sidan istället då. Så kan det göra. Man sitter och snackar samtidigt här. Eller försöker snacka samtidigt som man spelar. Så tar vi bort de här där vattnet ska rinna ut. Så det man ska göra här nu. Ni ska få se här den här havslabsen. Där de ska användas här nu. Jaha, nu sitter jag och svamlar här. De här trapdoor ska man använda här nu. Ska man sätta dem här. Ni som har tittat noggrant på mina Minecraft-avsnitt, ni har naturligtvis sett detta tidigare. Men jag repeterar det ändå. Så att nu ska jag bara visa första gången här faktiskt. Sedan så ska jag snabbspola lite. Och vi ska komma till det jag egentligen tänkte visa idag. Det är nämligen så att jag och Emil, vi har börjat bygga en liten fabrik, Lime AB. Här kommer Emil förut. Ja, vad trevligt. Vi ska springa bort till den fabriken alldeles strax sedan när vi har fixat till det här. Och där vi tänkte försöka oss på att automatisera allting som går att automatisera i Minecraft. Väck med dig, så. Nu ska vi se om jag klarar av att hela vatten här. Jag inser att jag måste sätta upp en... Sätta den där så länge, så. Jo, vi ska automatisera allt som vi klarar av att automatisera i en fabrik där. Och just det, då kommer man osökt att tänka på faktiskt Minecraft 1.5. Som vi faktiskt satt och lekte lite med här igår. Och vi får väl göra ett avsnitt på vårt testande av det också. Och det är den här så kallade Redstone-uppdateringen. Fick jag inte med någon ut vatten där. Redstone-uppdateringen då. Och det som är... där är mycket nya coola saker kan jag säga. Riktigt, riktigt coola saker. Vi ska naturligtvis gå igenom dem i ett eget avsnitt. Men i alla fall, det är kontentan av det hela, det är att möjligheterna för att kunna göra fabriker och så framöver, de har förbättrats högst väsentligt. Och helt plötsligt så kan såna här, de här järnvägsvagnarna också få en... helt plötsligt komma till liv och vara användbara. Nu ska vi säga här, nu rinner det vatten här och det är ju inget bra då, va? Utan vi måste faktiskt sätta vatten från andra hållet också här. Nu ska vi säga så, vatten i hinkarna. För det måste vara en vattenkälla, för att rinnande vatten fryser inte till is, utan det är bara vattenkällor som rinner till is. Nu sitter Linus helt tosig här bredvid. Han har ju glömt att skriva upp IP-adressen och portnumret här då, som jag skickade till honom på Skype igår. Så att han klarar inte av att logga in här. Så att nu ska vi bara rätta till här, så ska vi se. Sen ska jag fixa färdigt den här
Jag ska säga, om jag minns rätt här nu, så ska detta räcka här, va? Sen blir det, nu blir det vattenblock hela vägen. Och sen så sätter vi på de här träslabblocken över här. För i och med att man har de här blocken ovanpå här, så fryser inte vattnet till is där, va? Så att, och det innebär då att vi har vattenkälla på två sidor om mitten. Och i och med att det är en vattenkälla där, så kan den frysa till is. Så att ja, jag ska fortsätta pilla med det här och så är jag strax tillbaka. Sådär ja, nu har jag byggt färdigt här. Ni som var riktigt, riktigt observanta här observerade tidigare att jag hade ju vatten på båda sidorna här. Och det kan man ju naturligtvis inte ha. Man måste ju ha ett fast block någonstans, för att annars så fryser du inte till is. Så att under våra, där är det vatten under, här är det fasta block under, det jordblock, va? Och sen så är det vatten där under och så är det jordblock under där. Där är det vatten under och där under är det jordblock, va? Så det innebär att det är varannan, är det jord och varannan är det vatten. Så att vattnet rinner in från sidan, och sedan så gäller det på slutet här. Nu kommer ju vattnet bara från ena sidan, va? Så gäller det att man har på slutet här ett vattenkällblock också, som gör att det blir en oändlig vattenkälla tillbaka sedan hela vägen här. Men det gäller också att man hackar när man sen väl tar isen, va? Det gäller att man hackar hela vägen, för fryser det hela vägen annars här, va? Så och man inte hackar där, så kommer det bli tumma block där helt enkelt, där det inte finns något. Sen så plockar man fram sin silkes beröringshacka, va? För att nu såg ni där, när det laggade lite, så såg ni där att det var helt plötsligt var det tomt, va? Silkesparingen här då, den sitter Linus pratar med mig samtidigt här. Nu ser ni, det blev tomt där, ja. Men nu kom den. Silkesparingen gör ju då att man kan plocka de här isblocken. Men då kan man ju fråga sig, varför ska man nu ha de här isblocken till då? Det kan man verkligen göra något vettigt av dem. Och det kan man, visar det sig. Men ska, när man gör automatiserade anläggningar av olika slag, så är det jättepraktiskt det här med isen, för att nu såg ni hur tunt det blev då. Men nu får Linus ta akta så här, så att han inte får en kika smocka. Det är ju så att på is då, så glider saker och ting så himla mycket bättre. Och för att visa detta, ta och sätta ut några isblock här. Nu kan inte Linus sätta någonting här. Haha. När man gör så här, om man kastar ut någonting här på blocket, så ser ni hur det bara riktigt bara far iväg över hela isen. Och det är jättepraktiskt. Det är det man vill utnyttja då i sina anläggningar då, för att enkelt och smidigt transportera saker, så att de kommer åt sidan. Så att nu så ska vi se här, nu ska jag bara plocka lite is till, och sedan så ska jag ta och springa över till Lime AB, så att jag är strax tillbaka. Sådär, välkomna till Lime AB. Nu står Emil i vägen här också. Och än så länge så har vi inte kommit så långt på det här. Det är bara ett stort kvadrathus. Man kommer in via portalen där, och sedan så finns det en dörr där, men det är inte alla som har tillgång till att öppna den där. Här bakom finns den egentligen bara en klocka, och det här är ingen så klocka man ser vad tiden är då, utan den ger en puls en gång i minuten ungefär eller så. Och den används sedan. Nu kommer vi upp här till vår prototypverkstad. Och det är egentligen så här långt vi har kommit, va? Vi ska testa lite olika idéer på att effektivt skörda sockerrör. Och det här var ett koncept här, fast alltså, saken är den att när man sockerrören växer upp, och sen så kommer de här kolvarna då skjuta ut, och så åker de av, och så förhoppningsvis med vattenströmmen här då, så ska de här sockerrören, skördade sockerrören, åka med då, och så ska man kunna samla upp dem.
Och det var ju en kul sak med Minecraft 1.5 förresten. För nu fanns det ett automatiskt sätt att med hjälp av en sån växte upp en där förresten. Med hjälp av en tratt så kan man få ner det i kistor med en gång faktiskt. Sånt här som man automatiskt odlar. Nu ser ni, jag åkte den ner där. Men nu saken är att var nu det här verkligen det mest effektiva sättet att göra det på. Och ja, jag vet inte. För vi har gjort det på ett annat sätt tidigare faktiskt. Min tanke här med att sprida ut dem då, det var ju att man skulle minska möjligheten för de här sockerrörerna att råka hamna på sanden här då. Men saken är den att jag är inte helt övertygad om att detta var rätt sätt. Så jag ska faktiskt plocka ner den här. Men det här är ju en prototypverkstad då som sagt. Va? Så att vi testar oss fram. Nu ska vi säga, gjorde det alltid bra att använda. Så jag vet att det laggar lite också faktiskt. Det är inte... Jag är inte helt övertygad om serverns förträfflighet igen. Vi får väl se, tiden får utvisa. Men vi ska ta och plocka ner detta alltihopa här i alla fall. Så det ska vi göra. Och det ska jag och Emil bygga på en liten stund. Så att vi är strax tillbaka. Så där, nu har jag byggt en annan konstruktion här. Det var Linus som tyckte att varför kan du inte bygga som vi brukar bygga. Och med en sån här två bred fåra i mitten och så sockerrören på sidorna där. Nu ska vi se, nu ska Emil sätta dit redstonen här för jag koppla bort den tillfälligt. Så han sätter redstonen så att där borta i hörnan så ser ni den stapel där med redstone-facklor. Kan du sätta dit redstonen, Emil? Så ja. Så ser ni att det är en stapel med redstone-facklor och de kommer nere från den här klockan som jag visade när vi kom hit här. Och det är alltså så att ungefär en gång i minuten så kommer alltså en puls där då, va, som skickas in. Och den ska styra liksom hela fabriken här sedan. Va. Nu är det här bara en prototypverkstad här, va, så att här testar vi så att säga bara. Va. Men sedan så kommer det bli på nästa våningsplan sedan så, ursäkta, på nästa våningsplan här sedan så kommer vi då bygga det här lite större skala. Men nu ser ni här vad som händer, va? Det är på gott och ont det här, va? Att vissa av dem de åkte fint här på isen och vatten och sådär, va? Men sen så finns det då de som fastnar här uppe på sanden. Och det är lite olyckligt, va? Men det var inte så många ändå som hamnade där. Alltså ett visst bild får man ju räkna med här. Det är ju det helt klart. Men det hamnade åtminstone ingen här uppe. Va? Det var nästan det jag var mest orolig för. Att det skulle börja hamna där uppe också. Att det hamnar på sanden där. Det är ofrånkomligt. Det kan vi inte göra någonting åt, va? Men att vi ska ju helst undvika att det hamnar även där uppe. Så en till som blir skördare. Det är just det. Isen där och vatten där. Nu gör det ju att blocken där de far ju iväg med en förfärlig fart där. Som jag nu tar och provar att kasta ut här så ser ni då att när blocken åker ner där så far de iväg som bara den. Och det är jättepraktiskt det där, va? För att då kan man transportera saker över rätt så långt avstånd. Det är dessutom så himla fiffigt. Att om vi nu skulle vilja göra det här lite längre. Nu ligger den där redstonen väldigt risigt till kan man väl säga. Nu får väl jag fram av. Ska vi göra så här. Sätter upp de blocken så. Och så ska vi säga, jag hade bara en skylt med mig. Ska jag haft en skylt till? Får vi snabbt ner och fixa en skylt till? Vi tar den här skylten. Sätter upp en ny. Sedan. Prototyp verkstadsskylt. Ah, kom inte upp. Då ska vi se här. Där sätter vi den. Och så tar vi fram vattenhinkarna.
Och så sätter vi vatten där. Och så sätter vi vatten där. Så ser ni här att normalt sett om... Ja, ni kan få se vad som händer här. Man kastar i dem. Så får de en himla fart, va? Blocken. Så de får så bra fart så att de kasar över det här isblocket. Och så får de vidare in i nästa vattenström då, va? Och det gör då att man behöver inte ha den här nivåskillnaden som man normalt sett alltid måste ha annars, va? När man bara har vanliga block under här. Utan om man har is här så kan man under vissa omständigheter så kan man räcka det så bara... Så kan man göra på det här sättet istället, va? Så kan man bygga på samma höjd hela vägen. Det gör att man kan mycket längre. Nu ska vi se om den klarar sig där, va? Ja, titta. Den åkte hela vägen bort där, va? Så att det där är, det är rätt så praktiskt det där med is, va? Och sedan när vi kommer till 1.5 här då, så småningom så kan man ha en liten tratt här som på slutet som stoppar ner din kista åt den och med automatiskt med en gång. Det var himla kul det där med 1.5, för jag måste ju verkligen göra ett 1.5 avsnitt. Det var riktigt riktigt kul det jag såg. Nu ska vi avsluta dagens avsnitt här, va? Men ni som vill gå in och titta på det som finns i 1.5, så rekommenderar jag att gå in på DocM77s kanal och titta. Han har gjort den absolut bästa genomgången där med de nya funktionerna i 1.5. Riktigt, riktigt coolt. Ni kan även titta in på JL2579, hans kanal. Han gjorde riktigt, riktigt coola saker också. Han tyckte det här var den bästa, 1.5 var den bästa uppdateringen hittills i Minecraft faktiskt. Så att vi ser faktiskt fram emot 1.5, så att, och grabbarna de sitter redan och leker med 1.5 här, va? Så att ja, det kommer att bli epic, som vi säger. Det kommer att bli hur kul som helst. Jag och Emil ska fortsätta bygga på fabrik här. Ni får gärna tipsa om vad man kan automatisera mer än sockerrörsodling. Tipsa i kommentarerna. Vi tar tacksamt emot, så ska vi se vad vi kan bygga i nästa avsnitt. Okej, ha det bra allihopa. Hej då.